Kajsjåare får ju benämningen för från hamnarbetare, men jag tror att hamnarbetarna idag är lika mycket respekterade som vilken yrkesgrupp som helst. Vi betraktar oss i alla fall jämställda i frågan om den vägen, lika mycket som vilken industriarbetare som helst. Vi ser inte någon som helst ringaktningar för hamnarbetarna. Klass 144, Sandegården, Kanopus, klockan 7. 5.14. 5.14, 302. Detta är ropet, eller uppropet. Den åldriga ceremoni där hamnstädernas stuveriarbetare ska få veta om de får jobb eller inte. Ty hur underligt det kan låta, har man inom denna yrkesgrupp kvar det här förfarandet. Vinter och sommar, i regn och rusk, knäller man upp tidigt för att gå till uppropet. Barn och hustru hemma vet inte om pappa kommer att få arbete idag. Säg någon annan yrkesgrupp som har det så. Kajplats 179, Vindomshandel, Nagasaki, klockan 7. Stora starka karlar står här, tysta, tittande mot luckan och med en liten bricka i näven. Mycket båtar inne tydligen, det kanske blir jobb idag. Om det inte blir jobb får man något över 4 kronor i ersättning per timme, men den ändringen är bara några år gammal. Förr fick man gå hem utan någonting. En som kommer ihåg hur det var då är Erik Andersson i Stockholm. Det är många månader då ni har gått ner till uppropet där. Ja, just det. Hur många månader? Jag satt och lyssnade. Ja. Och sen vandrade vi hem igen. Kommer det inte? Det är ofta kanske då. Ja. Det var många gånger. Först var det klockan 6:30. Sen var det 7. Sen var det 9:30. Sen var det 11:00. Sen var det 13:30. Sen var det inte klockan 3. Så när ni lämnade frugan hemma så visste inte hon om hon skulle få några hushållspengar ändå? Nej, det visste hon inte. Det visste hon inte. Kan det gå lång tid ibland innan ni har in, och inte hade med jobb alls då? Ja, det var ju ofta 14 dagar. Hur ledde ni då då? Ja. Vad fick jag göra inte? Åter ner till hamnen i Göteborg. Så var det klart alltså. De ordinarie har fått arbete idag. De ser lite lättare ut. Den tryckta tystnaden före ropet har försvunnit. Man skrattar, pratar och drar på sig jobbarrig. Det är snö och kallt. Och ibland en bra bit att gå eller åka till den del av hamnen där det blir jobb. Man hejar och tjoar åt gamla kompisar. Några Göteborgsskämt flyger i luften. Och så blommar man i väg. Hallå, ordinarie ropade. 5.25. Ja. 5.57. Ja. Men är det fler båtar inne? Det behövs mer folk. Man spar inte arbetet åt de ordinarie. Fartygen ska iväg. Och blixten. De inte ordinarie, tjänsttagarna, de arbetslösa, skolungdomar, medlemmarna av ledighetskommittén står i kö. Och idag hade ni tur, gubbar. Och snart går nästa grupp i väg, bort till fartyg. Dagen gryr, och när stan i övrigt börjar vakna är arbetet i full gång här nere. Det är inte bara hamnarbetare i hamnen. Här finns speditörer och spannmålsarbetare, truckförare och godsräknare. Här finns krönskötare, tullare och järnvägsmän. Alla de som tar hand om godset, men stuvarna sköter grovjobb.
Nya tider randas i hamnen, men ännu finns det gamla kvar. Men efter älven och i frihamnen är det som förr. Kranar, lastrum och kontakt med sjöfolk och laster från exotiska länder. Hårt arbete i alla slags väder, men aldrig brist på folk. Kurt Lundberg, Göteborg, vet vad han talar om. Det blir en helt annan stil här, det är ju den stilen som vi har haft förut, det kan man ju säga, det är den stilen man trivs med. Det är ju därför man trivs här nere så jävla bra som man gör, för att vi har ju sådana förhållanden här nere ibland så att skulle det vara för jobbets skull så skulle man inte stanna kvar med. Man förstår vad jag menar, med detta vinter och vi får pulsa i snö och nästan gräva fram materialet här på morgonen ibland när vi kommer ner och kan inte flytta järnsvagn och allting sånt där som är med, va? Fryser och jäkligt är på alla vis. Ingen lönetillägg för det? Det är ingenting. Finns ingenting. Jag kan säga som exempel förra året där vi hade ett väldigt hårt väder här nere, va? Då hade vi ett hemskt hårt arbete i motsats mot de andra vintrarna, va? Men förtjänsten den sjönk med 1 och 2 kronor i timmen. Det var det lönetillägget vi fick för att det var besvärligt att jobba för att vi fick gå till knäna i snön här. Det var 2 kronor mindre i timmen ungefär. Eller 1 krona, det jag kan inte säga så jag är satt. Automationen är på väg. Dragkärror finns inte kvar, men truckar i massor. Listiga ting som plockar upp och stoppar in lådor eller bredhöga på plats i en fart som skulle komma gamla stuvarna på axeln. Och de körs av hamnarbetare av en modern sort. Och fartygen har portar i sidorna, eller akterut, fast ännu finns de gamla lastrummen kvar. Djupa lastrum där värmen från Västindien följt med hem, men den räcker inte till att förjaga de snåla vintervindarna från Göta älv. Kallt och delvis osäkert jobb, men ingen brist på arbetskraft. Hur blir man hamnarbetare? Hur kommer man att stanna kvar i hamnen? Vi frågar Hjalmar Svensson, hallänning som hamnat i Göteborg. Ja, det var väl en tillfällighet. Jag hamnade först på Kviberg som volontär. 1927. Var där ett par år? Var där 2,5 år. Mm. Vill inte tillbaka till Halland? Nej, det blir det att man hade fastnat för Göteborg och stannat där. Varför blev det hamnen från början? Ja, på 1930-talet fanns det överhuvudtaget inga arbete att få. Det var den enda chansen att få något arbete som var det här i hamnen. Och så blev du kvar? Sen har man blivit kvar. Har du någon gång tänkt på området? Jag har tänkt på att försöka byta till något annat. Nej, det har man faktiskt inte gjort det, för när man inte har läst ett yrke så blir man för gammal när man har varit en tid på en arbetsplats att skifta yrke. Vad har du för synpunkter allmänt på jobbet om ni bortser från löner och så, själva arbetet? Ja, arbetets karaktär är ju sådant att det är ett omväxlande arbete. Och det finns ju ändå en relativ frihet här nere i hamnen. På grund av att man inte är så på en fabrik, man är låst i ett monotoriskt arbete, ett arbete som växlar, så har det sin tjusning. Så har man den kontakten med sjöfolket som kommer ifrån alla världens nationer. Det gör man sitt till också. Lite mer omväxlande än annat? Det blir mer omväxlande än något annat arbete. Här blåser friska vindar, men tryggheten är det ännu lite si och så med. Man måste vara en sån där professor, som den där Olia, sa en stuvare till oss, om man ska kunna räkna ut vad man tjänar om dagen. Och det är krångligt. Lasten avgör. Man kan få 7,20 i timmen för ett tungt arbete, men 10,30 i timmen för ett lätt jobb. Och som sagt, 4 kronor och några ören om man inte får något alls. Om ens bricka inte ropas upp på morgonen. För som allt annat är arbetet i hamnen mer organiserat nu än förr. Vem som helst kan inte kalla sig stuveriarbetare. Man måste kunna mer än köra en kärra. Det har ändrats det betydligt för åtminstone på de sista 10 åren. Dessförinnan så fick man ju dra all koset för fjäderkärror och småkärror här nere i hamnen. Numera så sker ju detta arbete i
till 95% i alla fall med trycka och draktrycka. Så det är ju lättnat i arbetet i förhållande till vad det var tidigare. Det är hamnarbetarna, stubbarna som sköter, kör tryckarna också? Det är hamnarbetarna som kör tryckarna nu mer också. Betyder det också att det har blivit mer jäktigt på det viset? Ja, det är klart att det blir en helt annan arbetstakt och det blir mer jäkt i arbetet än vad det var tidigare. Det blir en mycket större omsättning på godset än det var tidigare. Har ni samma kompisar i stort sett eller växlar det mycket inom det? Det växlar mycket. Det kan växla från dag till dag när man kommer på nya fartyg. Så en del är veteraner och andra är helt nya då? Det blir dels veteraner och dels helt nya som man kommer i lag med. Kan det innebära några risker för olyckor? Ja, alltså i den mån man kommer tillsammans med Norge så är väl inte risken så stor därför att även om man inte arbetar tillsammans varje dag så har de ju ändå rutinen i arbetet. Det blir teamwork, om man nu ska använda märkvärdiga utländska ord. Sammansvetsade grupper som vet hur det ska gå till. Och det är genom stuveriarbetarnas händer som redarmiljonerna har kommit till den staden Göteborg. Varorna som gett pengarna har gått genom händerna på dem som går upp på morgonen utan att veta om de får jobb för dagen. Men teamet splittras ibland när det är gott om fartyg. Då kommer blixtgubbarna in, de mindre vana. I det ackord går allt långsammare. Betalningen blir mindre och risken för olyckor ökar. Det nya, dagen och morgondagen, det är terminalen. Och terminalen, det är uthamnen där landsvägen och järnvägen slutar. Dit kommer lasten nu, fixad och färdig i metalllådor, stora som hus, som fraktas av monster, påminnande och väldiga urdjur, handhavda av dagens stuveriarbetare. Här finns inga lyftkranar eller småkärror. De små husen eller lådorna med gods kallas containers. Och dessa containers sköts av effektiva stuvare med gula hjälmar och walkie-talkies, radioapparater. Man kan inte skrika till varann som förr, nu när man är i stora, dragiga, hangarliknande skjul. Romantiken av att vara i närheten av båtarna här och försvinner inte det ut i terminalerna? Det gör det, det gör det. Jag har själv varit här ute 14 dagar i terminalerna och jag får ju säga att jag trivs ju bättre här ute än den övriga hamnen, det gör jag. Därför att det blir fabriksmässigt. Hur ser familjer och hustru på det här jobbet? Ja, de... Det vet jag. Det betyder om månaderna. Ja, men ja, det är det att vi svarar ju ibland 6:30. Men det är ju inget problem, det tycker jag går. De vet inte exakt hur mycket som kommer i hushållskassan. Det vet de inte, därför att jag vet ju inte vad jag tjänar för vecka. Utan jag kan ju ha en summa ena veckan och nästa vecka har jag ingenting. Nu har ju vet något bättre i och med att vi, när vi inte kommer i arbete en hel dag så har vi 7x4:60. Förut för bara ett par år sedan hade vi ju inte dörren. Så jag vet något bättre, men alltså man vet ju inte alls någonting vad man tjänar. Jag vet ju inte om jag har 45 timmar i veckan, eller jag har 35 timmar, eller jag har 25 timmar. Det vet jag ingenting om när jag går ner på Bondamål. Men du söker inte något annat jobb? Det gör jag inte. Nej, de söker inget annat jobb. Livet i hamnen har sin dragningskraft, liksom sjön hade det förr, innan den också blev automatiserad. Tills nu har förresten 75% av stuvarna varit för detta sjömän, men det börjar tydligen ändra sig det också. Frågan är hur länge man ska se lyftkranar och djupa lastrum och stora lass med färgglada lådor som hänger i lyftkranen ett tag innan det åker vidare någonstans. Det talas redan om de stora uthamnarna, centralhamnarna, terminalerna för hela landet dit containers kommer färdiglastade på järnväg från när och fjärran. Rationalisering är A och O.
kanske Göta älvs utlopp om ett antal år bara ha sina fiskebåtar och hönebåtar och glada spritfärjor, medan stuveriarbetarna hålls ute i terminalens ekande, effektiviserade hallar. Men stuvarna väljer säkert effektiviteten. Mor vill ha sina hushållspengar, och skönt kan det bli att slippa stå med brickan i näven vid upprop. Hur det ska gå med blixtgubbarna sen är det ingen som vet ännu, men man grubblar så smått. De fartyg som går efter bestämda tidtabeller kan klara sig. Hur de andra ska tas om hand får man se då. Kanske blixten kommer att finnas kvar i en modern version. Hjalmar Svensson har kämpat med länge, men har inte lagt av än. Det finns fortfarande saker att kämpa för, men inte lika trygg som många andra grupper. Vi låter Hjalmar Svensson tala lite om det, och så till sist träffar vi Rune Gustafsson, en av de nya i terminalen. Ja, vi ligger väl fortfarande efter andra grupper om man ska se hur det är ordnat på andra arbetsplatser i förhållande till hamnarbetarna. Men det har ju ändå blivit ett steg i rätt riktning, men vi är ju inte tillfreds med förhållandena nu. Byggnadsindustrin, har de bättre? Metallindustrin? Ja, de har ju sin fasta arbetsvecka, de har sina 45 timmar i veckan. Det vet vi inte vi om vi har 45 timmar eller vi har 30 timmar i veckan. Är det riktigt dåligt så kanske vi kan stanna vid 20-22 timmar i arbete också i veckan. Det vet man ingenting om. Det vet man i alla fall att varje morgon man går ner så vet man att man går till jobbet. Man vet att man har 8 timmars arbete framför sig. Det är den väsentliga byggnaden. Då har man aldrig kunnat räkna med förutning på kajen. Det är liksom fast anställda. Ja, det kan man säga. Vi är avdelade för det här jobbet. Vad är arbetstiden här? Vi jobbar med 7-4. Som ni hade nu övrigt? Ja. Men kommer det här, är utvecklingen på gång mot det här för alla hamnarbetare? Vi hoppas väl på det, och det blir väl så att terminalen växer ut mer och mer. Och en stor del av trafiken ska väl ske på det sättet som den gör. Men det är mer kvalificerat här va, än många av de arbete som fanns i hamn? Ja, det får man säga. Det ställer ju de större krav på stuveriarbetarna genom att alla dessa tunga fordon som har kommit in. Och att arbetet här, vi sköter ju allt. Godsräkning och truckkörning. Vi sköter servnings- och stämplingsarbetet ombord i fartygen. Och vi har ju hand om allt material och översynen på det. Kan alla hamnarbetare av äldre och omskolat till det här? Jag anser för min personliga del att detta arbetet det lämpar sig bättre för de äldre arbetarna än arbetet nere i den konventionella hamnen. I och med att här föregår det att de går ner på utsida i replejdar och ner på prommar och klättrar på höga järnvägsvagnar och så vidare. Utan arbetet är ju så omväxlande här. Vi har ju översynen av material och så vidare som lämpar sig alldeles utmärkt för de äldre arbetarna. Vad tyckte din familj och fru när du fick byta arbete så att säga? Ja, det uppskattas nog. Det är faktiskt så att under de 20 år man har jobbat här på kajen, så när man tar sitt smörgåspaket på morgonen och gått ner, så har ju många gånger tanten frågat sig, tror du får något jobb idag? Och när man har kommit hem på eftermiddagen så har man frågat, har du haft något jobb idag? Den frågan behöver du inte ställa nu.